Alla pratar plötsligt om algoritmer, men vad är det för någonting egentligen? Väldigt mycket av vår vardag idag styrs av datorer. Datorerna bestämmer vad du ska se i ditt Facebookflöde, vilka filmtips du ska få på Netflix och mycket mer. Bakom varje aktivitet som datorerna utför åt oss ligger programmeringskod. Koden som fattar besluten är skriven av människor, programmerare som behärskar datorernas kodspråk. Det är just den där koden som innehåller algoritmerna. Men algoritm är egentligen bara ett tjusigare ord för en lista med instruktioner som ska utföras i en viss ordning. Ett enkelt sätt att beskriva hur datorkod fungerar är att likna det vid ett recept. När du ska baka bröd så följer du en väldigt detaljerad lista med instruktioner. Vilket mjöl ska du använda? Hur mycket? Och hur länge ska degen jäsa? I programmering översätts den här sortens instruktioner och val, alltså algoritmerna, till ett kodspråk som datorerna kan tolka och utföra. Om Pelle är kompis med Anna, så visa hennes foton. Men om Pelle också gillar fotboll, så prioritera poster från hans favoritlag i Facebookflödet. När du har lärt dig att se in i hur datorerna tänker, kan du också förstå att det är människor som ligger bakom besluten som du låter datorerna ta åt dig. Att förstå hur datorer agerar baserat på algoritmer är att förstå vår digitala vardag. Det ger dig möjlighet att lära dig programmering.